Men vi står här med Kent och Marie. Efternamn? Larsson. Larsson, ja. Mm. Och ni driver ett företag som heter? Amerikanska motorimporten. Och har drivit det hur länge? Ja, sen 98. Sen 98. Hur många anställda är ni? Nej, det är ju vi två. Det är ni två som kör järnet här? Ja, dygnet runt i princip. Och det är både försäljning, du tar hem bilar och renoverar och säljer, eller hur? Ja, det är ju i stort sett allt utom lackeringar och vad ska man säga, kabbyten kanske. Mm. Vi är inte så glada för, men annars är det väl egentligen allt. Motorarbete lämnar vi bort. Mm. Alltså borrning och sånt här med montering och sånt gör vi själv. Kan du berätta lite vad vi har framför oss? Det vi har är ju en kopia karossmässigt av Smokey Unix Camaro 67-8. Mm. Det var väl en kombination av olika bitar. Det som var kul med den här bilen, det var ju efterhand då. Kanske inte kul för honom då, men efteråt var det ju att den aldrig fick starta. De prövade väl någon gång och då fick de någonstans, jag läste om, 27 nedslag på Tech Inspection. Det jag har frångått i den här bilen, det han åkte med 302, för den skulle funka i, den skulle gå i National Trans Am-serien egentligen. Mm. Jag åker ju då med en borrad 427. Mm. Detta är ju lite grann Big Block Heaven i Sverige. Vi har ju x antal lösa motorer och x bilar med samtliga Big Block. Mm. Sen så växlar det ju sex växlad viperlåda i den här kameran. Mm-hmm. Han åkte med vakuumservo, vilket jag kanske inte är så glad för på en sån här bil, utan jag åker med hydroboost från en diesel då. Mm. Vilket faktiskt funkar jävligt bra. Mm. Annars så är väl bilen, och så har jag två stolar i den då. Mm. Han hade ju bara en. Mm. Annars är ju bilen väldigt identisk med det han gjorde med JL8 bromsar, 15 tums hjul, kamouflerad Ford 9 tums axel med 12 bolts kåpa från en skevaxel för att man skulle lura tech-gubbarna då. Aha. Nej, så att det är ju, sen är det ju det som är kul med den här, det är ju alla kaosmodifieringar. Mm. Att det enda som är helt orört, det är dörrarna. Hur började fascinationen för Smokey Unix egentligen? Det är ju så att man kan väl säga att jag tillhör ju den här gamla skaran som la alla veckopengar som man fick av sina föräldrar på biltidningen. Första tidningen köpte jag 76, en år. Och jag har de flesta tidningarna kvar faktiskt. Mm. Och det har ju skrivits mycket om Smokey, bland annat då i Bilsport då, när Bostick besökte honom. Och hela hans upplägg egentligen har ju alltid varit väldigt fascinerande, med att tänja på regler, eller rättare sagt, alltså, han tolkade ju som att stod det inte det var förbjudet så borde det vara okej. Okay.